god morgon. En sten som människor haft användning för i många tusen år, det är Skånes landskapssten flinta. Hård som flinta brukar man säga, och visst är den hård, Skånes landskapsten. Flinta, ja, vad är det för någonting? Ja, samma material som bygger upp kvarts. Man tror att möjligtvis kan ha kommit ifrån organismer som levde för sådär en 60-70 miljoner år sedan. Deras skelett bestod av kisel. Och på många underliga vägar har det så småningom blivit sådana här knölar. Just den här typen av ansamlingar, det är väldigt typiskt för flintan. Det kan bli stora bumlingar, kan väga flera kilo, oregelbundna saker. Och man finner ibland också att de fyller ut fossilen helt och hållet. Här har vi en sjöborre som har helt och hållet fyllts ut av flintan. Den här hårda egenskapen hos flinta, det var någonting som redan de gamla stenåldersmänniskorna upptäckte. Och man hade veritabla gruvor. Utanför Malmö har man hittat hundratals hål som är 7-10 meter djupa. Där man hade grävt sig ner och bröt ut flintan. Det här var en stor exportvara under stenåldern. Långt utanför Skånes gränser så kom den skånska flintan upp till Norrland, ner på kontinenten. Och just sådana här typer av verktyg, yxor, pilspetsar, det var alltså någonting som stenåldersmänniskan uppskattade. Den finns i hela Skåne och är en karaktäristisk sten för landskapet. I modernare tid, om vi går till medeltiden, då var det i flintlåsgevären som flintan kommer att användas för att tända krutet. Men även när det gäller att slå eld hade man ett flintstycke och ett litet järn, och så slog man några gånger och förhoppningsvis så blev det gnistor som tände eld på fnöske, och så kunde man tända sin eld. I våra dagar så har flintan använts i någon mån till slippapper och även för att krossa andra typer av bergarter på grund av sin hårdhet. Men för det mesta så är det en restprodukt. I de stora kalkbrotten utanför Malmö där man har brutit cement, där var flintan en beståndsdel som man helst gjorde sig av med. Så den är väl utbredd över landskapet, denna underbara, täta, svarta, hemlighetsfulla sten som alltså är 60-70 miljoner år gammal.